Jo. Ska vi baka lite till Halloween? Ja. Vi ska börja med drömmar. För jag kallar det för mardrömmar. Nu. Då behöver vi 100 gram smör. 50-100 där. Okej. Och sen ska vi ha 3 dl lite socker. Ska du lägga i 3 sådana här, va? Du måste vara mer i dem. Så. En. 2. 3. Kan du ta lite till eftersom du inte fullt dem helt? Inte så mycket. Så kanske. Så. Och så ska vi ha 2 teskedar vaniljsocker i. Så börjar vi blanda detta lite. Vad ska vi ha med? Så ska vi ha matolja, 1 dl. Ska man ta i lite i taget och vispa. Sen ska vi ha 4 dl vetemjöl. Vill du göra det här? Ja! Tar du i den? Oh, inte så mycket. Så där. Hur många har vi nu? 1. Och sen när du lägger i den? 2. Nu? 5. Nej, jag kommer efter 2. 3. Ja, 3. Och mera. Och nu skulle vi vispa där igen. Vi har gjort oss bollar. En svart och en grön. Nu ska de ligga i kylskåpet en liten stund. Och sen ska vi göra dem som små bollar och lägga på en plåt. Ska de gräddas i ugnen i 150 grader i cirka 20 minuter. Sen ska vi sätta ögon på dem. Ni kommer att få se dem sen när de blir klara. Jag är mormor. Hej. Och nu ska vi göra pepparkaksdeg. Nu ska vi göra skelett av pepparkaksdeg, va? Ja. Så har ni har pepparkaksdeg och så har ni gubbar som vi ska ha glasyr på sen. Och då startar vi. 1, 2, 3. Jag är en vanlig kanin, suger ut blod tills jag spyr. Upptänder mina i vassa och fina och suger som upptänder ska. Slut, slut. Då är en papir. Så, när vi har gjort klart pepparkaksformarna så ska de vara i ugnen i 75 grader i 5 minuter. Och sen ska de svalna innan vi kan ta glasyren på. Så, nu när pepparkakorna har svalnat så ska vi ta lite kristyr på oss. Så det ser ut som... Den här funkar inte som sagt. Den är nog stel. Hård. Vi har gjort egen kristyr. Och till kristyren så hade vi en äggvita. Socker och en tesked elektrisk sprit. Jag älskar verkligen pepparkakor. Är det gott? Och så blir det lite så sen. Så man har choklad till lagom där sen också. Gå till munnen. Gå till munnen, ja precis. Nu ska vi göra lite spindelkakor. Och till det så börjar vi med 100 gram smör.
kvar 1,5 liter farinsocker. Vet du vilket dissolitomaten det är här? Det stora. Det här. Mm. Så. Det är en sån. Ja. Och så är den här. Så. Mm. Och nu ska vi ha 150 gram jordnötssmör. Blandas. Sen ska du ha i en tesked vaniljsocker. Vill du hälla i det eller? Vill du bara smaka? Eller vad heter det? Vad heter det? Nu börjar jag röra igen. Vetemjöl. Jag har ju syns på. Vad gör du? Stopp. 3 deciliter vetemjöl. Och en tesked bakpulver. 2 kryddmått salt. De som runda bollen så tryckte vi till dem lite och nu ska de vara i ugnen i 10-12 minuter i 175 grader. Nu när de har varit i ugnen så tog jag och doppade så det blev en liten fördjupning här i varje kaka. Så ska de bara svalna innan vi kan göra resten. Så, nu när de har svalnat så har vi smält lite choklad som vi ska göra ben av. Gjort bena, så sätter vi en polygodis där i. Och sen har vi sockerögon till ögon. Chokladen stenat på spindlarna och nu är alla våra bakverk färdiga. Så här blev det. Här är våra pepparkaksskelett. Och spindelkakorna. Och drömmarna. Nu behöver vi provsmaka dem, eller hur? Och så sätter vi ett betyg 1-5. Vi börjar med drömmarna. Spindlarna. Sprint. Jag tar den som är lite sönder. Ett betyg. Jag är nog 3. 3 på dem. 1, 2, 3. Så ses vi igen nästa vecka. Ha det gott! Hej då!